Vad tycker du integritet på nätet innebär? Jag tror man ska vara väldigt ödmjuk inför det. Det är inte en fråga som har ett rakt svar. Därför integriteten, det är ju på något sätt vår egen syn på vad jag vill hålla personligt. Så att omfattningen på den skiljer sig åt från individ till individ. Sen kan vi givetvis diskutera om det finns en skyddsnivå, någon grundnivå som alltid måste upplevas. Det tror jag det gör också. Men jag är väldigt försiktig med att säga det ena är eller inte, utan det är varken svart eller vit, och grå är ju en trist färg, så någon ljusblått där mitt emellan. Hur kan skolan arbeta med att värna om elevers integritet på nätet? Alltså jag tror man måste, barn kan söka. De kan det, de förstår internet, de förstår mer än vad vi tycker. Och där finns det två centrala frågor som jag ser det. För ena är att lära barnen att förstå vad det innebär att finnas på internet. Hur många människor får del av det jag lägger ut? Vad händer med information jag lägger ut? Och där någonstans förstå vad innebär en digital kontext och hur kan jag liksom forma min egen sfär? Det är svåra ord, men i grund och botten handlar det om att lära barn vad integritet betyder på nätet. Och den andra biten är källkritik. Alltså, det är ju en intressant fråga. En akademisk uppsats med Wikipedia som källa. Hur gäller det? Och det där är ju någonting vi måste lära barnen tidigt. Och i det ligger ju också att ett sunt förnuft när det gäller att ifrågasätta källor och kontakter. Det är ju också en otroligt viktig bit i att skydda barn på nätet. Hur arbetar ni på Google med de här integritetsfrågorna? På två fronter. Det ena är säkerhet, rent fysisk säkerhet. Virtuell taggtråd om du så vill. Spamfilter. Vi varnar när man kommer in på sajter som har skadlig kod och så vidare. Och den andra biten är då det som man lite slarvigt skulle kunna kalla för integritet, men som jag tror istället heter kontroll. Därför vad vi gör är att vi tillhandahåller knapparna och verktygen och rattarna som gör att man själv kan bestämma hur mycket vill jag dela med mig och hur mycket vill jag inte dela med mig. Men givetvis vi har också den skyddsnivån som vi tycker är en absolut miniminivån. Hur menar du då? Ja, men alltså, ta till exempel viss åldersgräns på nätet. Så vitt jag förstår det så finns det ingen lagstiftning i Sverige som tvingar oss att ha någon typ av avgräns när det gäller ålder. Men vi tycker nog att det är lämpligt att man ändå har någon typ av åldersgräns. Och i vårt fall, eftersom vi är ett amerikanskt företag, så har vi 13 år som en magisk gräns. Och det har ju att göra med att på något sätt så ger det uttryck för norm. Att vi tycker att barn ska vara på nätet under ett visst överinseende med sina föräldrar. Men jag säger det med stort försiktighet, för jag vill inte... Jag tror inte heller vi vill skriva någon på näsa, men det är ett sätt att försöka ta ett visst mått av ansvar.